Vi ska blicka tillbaka i historien. nu. För 150 år sedan så drabbades Sverige av extrem kyla fullt av extrem torka. Och det här skapade den första hungersnöden i vårt lands moderna historia. Mm, det handlade om en svältkatastrof. Under tre år dog 27 000 människor. Och idag, igår släpptes en ny bok som beskriver vad som skapade den här katastrofen och hur den hade kunnat undvikas. Mm, eh, boken ser ut så här. Den heter Svälten. och Magnus Vesterbro som skrivit den är här. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, hur kunde det bli så här? Hur kunde Sverige råka ut för svält? Dels var det otur, vädret var extremt under de här två åren. Men sen var det också så att myndigheterna och politikerna då inte ville hjälpa människor i onödan. Som man sa. Man ville inte skämma bort dem genom att ge dem för mycket hjälp. Så man sa bara att bara de som förtjänar det får hjälp. Det innebar i praktiken att en del människor tillät svälta ihjäl. Var kom de tankarna ifrån att man skulle skämma bort dem ifall att de fick? Lite mat. Ja, Det var en idé om att man skulle uppfostra de fattiga, och usla, som man kunde kalla dem, till att ta ansvar för sina liv. Vi har ju den tanken i viss mån idag i bidragsberoende, debatten men då var det ännu mer extremt. Man skulle lära människor att slita, arbeta hårt och ta ansvar för sig själva. Och då, det var liksom en gammal idé om att fattigt folk liksom lätt blir bortskämda. Men sen fanns det också nyliberala idéer på den tiden som sa att marknaden ska lösa alla problem. Och hjälper man till för mycket, då förstör man för marknaden. Men så, så det fanns ja. ingen mat? Men man måste ju äta, hur löste de situationen? Ja, då så småningom så börjar man importera mat. Det kommer liksom vara nödhjälpsinsamlingar i resten av världen, precis som vi idag skickar hjälp till Sudan eller Syrien. Då skickar man mat till svältande Sverige. Och det här fördelades då sen över landet till mm. de som förtjänade hjälpen. Ja, situationen var ju extrem. Du, du har ju med en, en känga här, verkar för att illustrera hur extremt det var. Varför har du den med dig? Ja, det är, det är i några få fall som finns bevarade så åt människor skänger. Det finns en berättelse från en nioårig pojke som heter Erik som minns hur han var nära svält av Och hans familj till sist, när man hade ätit allting annat, så kokade de skorna och stekte liksom det som var finnet. Man kokar dem flera gånger för att bli av med kärnsmaken. Mm. Och sen så stekte man det åt. Man mm. beskrev att det gick att äta men det smakade väldigt bäskt och brännande i halsen. Så det var sånt som människor tog sig till när de var helt desperata. Ja, man ja. förstår att de verkligen måste vara att om man <laughs> ja. tog till det. Ja, men verkligen. Här ser vi en bild också som illustrerar den här svälten och hungersnöden. Ja, på den tiden fanns ju inte fotografier så mycket. Så man illustrerade saker i tidningarna med, med teckningar. Och det här är liksom en, en sån akut bild. Titta så illa det är. En, min, en mamma som svälter i med men ett digande barn vid sitt bröst, och en pojke som äter en sko. Och i, utanför, fönstret ser vi där, eller utanför huset ser vi en man som står och skär bark. Han ska tillaga barkbröd. Mm. Man mal, torkar barken och, malen och blandar ner in i brödet. Så här. Ja, vad ser vi här, för någonting? Ja, det här Det här är ett torkat barkbröd. I ah. själva ah. verket var barkbröd vitt. faktiskt. Det tror man man använde det vita innanmätet i trädet. De blandade råg, så det var klarvitt och såg fint ut, men smakade illa. Du har ju lite bilder med dig, vi kan, vi kan fortsätta se på några bilder från mm. den här tiden. Här, utdelning av nödhjälpsmedel i Norrland, vad symboliserar det här? Ja, det här berättar om hur den här nödhjälpen när väl kom till sist gick till de som var rika i första hand. Och de som verkligen behövde det fick inte hjälpen uppfattar man det. För att, för att få hjälp så var man tvungen att kunna lämna borgen, att kunna betala tillbaka. Och det var bara de hyfsat välbärgade som kunde det. Mm. så där människor blev förtvivlade och det här var liksom, det fanns självständiga tidningar på den här tiden, och de gick till angrepp på det här de här hånade liksom myndigheterna och de rika, man ser att de här är tjocka också mm. och så får en liten mager man i hörnet där, han får lite i medan de rika bönderna och borgarna får för, för det mesta man kan ju säga att Sverige verkligen var ett ulland under den här perioden. Men, men hände det någonting i synen på människan under den här perioden? Eftersom man uppenbarligen vidtog åt, inte vidtog åtgärder vilket gjorde att människor dog. Hände någonting i synen? Ja, inte direkt. Snarare så fick man då, ännu mer, blev man ännu mer begränsad i vad man ville göra. Efter, nödhjälp, efter nödåren var slut så begränsade man kommunernas och statens ansvar för de fattiga. Så på kort sikt så tyckte man bara att det var, det här var ju svårt, den hjälp vi ändå gav var för, för ansträngande. Så man, det som följde var att människor lämnade Sverige. Emigrationen började och för att människor fick nog. Man känner att det finns ingen framtid för, för oss i det här landet. Mm. Det här är liksom ett land till för, bara för de som har och inte för de fattiga. Sen på sikt så skedde förändringar i resten av världen. Och det dröjde flera decennier. Men så småningom började man ändra synen på vilka ska ha hjälp och under vilka villkor. Mm. Men det var inget som började i Sverige, utan det var England som gjorde det först. Man började rädda människor i akutlägen. Om det är svält så räddade vi, vi människor först, oavsett om de förtjänar det eller inte. Mm. Det var en senare inställning. Men den extrema kylan följt mm. av en sommar som var väldigt varm, torka, skogsbränder, mm. utebliven skörd. Ja. Det låter ju som 2018. Ja, men det är det. Vad kan du, är du orolig för att vi är på väg, kanske inte exakt i samma situation, men... Det ja, men det kan ju, om det här fortsätter och vi får fler och fler sådana här år och det blir tecken på globala klimatförändringar då hamnar vi i ett läge där, där hungersnöd kan återkomma i global skala. För det är liksom, De senaste 50 åren har människor i stor utsträckning slutat svälta på jorden utom krigszoner och vissa drabbade områden. I Sverige, Västeuropa, Sydamerika, Nordamerika och stora delar av Asien så svälter man inte längre. Mm. Och Det är ett enormt framsteg. Men om, och det gör att man inte behöver uppleva de här katastroferna. Men om klimatförändringarna fortsätter, då kommer det här tillbaka. Och det som vad vår historia kan bli mänsklighetens framtid igen. Mm. Vad är det Sverige måste se upp med framförallt? Vad oroas du mest över? Jag oroas ju mest för vår del i det globala systemet. Av, av klimatförändringar. Sen, sen på konkret lokal nivå så har ju vi stora problem ändå. Vi liksom ökade klyftor i samhället. Så det måste vi ak akta oss för. För Det som man såg på 1800-talet när Sverige var att de som inte hade resurser de dog eller flyt, flydde landet. Och det var enorma spänningar. Och vi vill inte hamna i ett läge igen där, där klyftorna växer så mycket mellan människor att, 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 att det blir en explosiv situation igen. Mm. Tänker du också på landsbygd och stad? Ja, precis. Mm. För den, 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 den uppklyftan är ännu större idag ändå. Var det inte den levde de flesta på landet. Det gör vi inte nu. Och många av de takter som då var liksom centrum för livet i Sverige är nu avbefolkade och Det är där det brinner nu, och det är där människor lider av, av missväxten. på riktigt mm. ja, Det är intressant att läsa boken, också för det är en så extremt annan verklighet än då, som de här människorna levde under de absolut fattigaste. Mm. Jag tänker på, som i princip levde i jordhålor ja. så det är En väldigt intressant bok. Tack så väldigt mycket för att du kom hit! Tack själv.